Om just du skulle vilja köpa lite FIFA 15 Ultimate Team Coins, gå in och kolla svenskafifacoins.com. De säljer väldigt billiga och säkra coins och använd koden ULLE för en rabatt på 5% när du gör ditt köp. Tjena allihopa, det är Ulle här, tillbaka med en ny FIFA 15 Ultimate Team-video och varmt välkomna till episode 2 av våran Fatal-serie. Det är som vi svenska FIFA-youtubers gör det tillsammans. Och om ni inte redan har sett Fatal, om ni inte vet vad det är, så tycker jag definitivt ni ska gå in och kolla min andra video, episode 1 av Fatal, du helt enkelt, där jag förklarar både regler och allting annat. Men till skillnad från förra videon så uppgraderar jag 2 stycken spelare, och det är då Marco Reus som vänsterytter och Philip Lahm som var vänstra centermittfältare. Och i slutet på varje episod så ska vi då uppgradera 2 stycken spelare, och det är då ni som bestämmer vilken. Laget ser ut så här just nu, och förhoppningsvis så ska vi göra väldigt många mål, tjäna ihop lite cash och förhoppningsvis kunna uppgradera detta laget till ett mycket bättre lag. Så det finns inte mer att säga. Om ni då har kollat på episod 1 så kan ni reglerna. Så vi ska då egentligen gå in och möta vår första motståndare och skramla ihop lite coins helt enkelt. Så nu kör vi. Och vi har då hittat ett lag med 100 HMI, 72 rated, skill hybrid heter det. Och det kan jag verkligen säga till sig. Som ni ser, han har väldigt många 5-star skillers. Detta fixar vi. Jag har aldrig testat Royce på FIFA. Eller jo, det har jag. Men inte på FIFA 15. Det ser bra ut. Vi testar skott. Oh, nästan. Detta har vi. Det är Rausch med vänsterfoten. Oh, lämnar retur. Ah, nästan. Kom igen, Robben. Ruben. Kom igen, Ruben. Ah, krigen. Jag ser dig. Kom igen, den är perfekt. Ja då, Robins högerfot. Och det innebär att vi har nu 30 000 coins i kassan. Det är alltid bra med lite extra klirr i kassan då, helt enkelt. Och ja, som ni ser, vårt lag firar. Och faktiskt ett mål med Robins högerfot, så jag är ganska förvånad. Kom igen nu, grabbar, nu kör. Och grabbar, jag skojar lite med er. Det är Arjen Robben som gjorde målet. Och det innebär då 40 000 coins, eftersom att Robben är då vår fatal-spelare. Kom igen, Robben. Och Robben. Så ja, och då var det mål igen, hoppas jag. Nej, vi får straff istället. Och givetvis så är det ingen mindre än Arjen Robben som kommer ta den straffen. Hoppas han blir utvisad också. Nej. Jo, han blir utvisad. Kom igen. Kommer bli förmodligen mycket lättare att göra mål nu. När han har en man mindre. Kom igen, ni vet var jag ska skjuta den. Rätt upp i nättaket. Förmodligen funkar det. Ja då, det gör det. Kom igen, Arjen. En jävla legend. Kom igen. Firar vi med kycklingdansen. Och ja då, grabbar. Vi har nu 80 000 coins i kassan. Och det sitter så jävla fint. Vad gör vårt försvar? Ja, grabbar. Det finns inte mycket mer att göra där. I det läget. Lionel Messi, han är alldeles för teknisk och för snabb för att ha försvarare. Jag trodde vi fick han där, men tydligen inte. Det var Lionel Messi i farten igen och han skjuter stolpen. Oj, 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 vad nära. Och det är dåligt försvar igen. Och okej, han missade där igen. Och det där är fint spel till Lahm som försöker på en chip. Och det där funkar. Vilket mål av Philip Lahm. Nyförvärvet till detta laget. Och han gör det på ett så vackert sätt också. Chippar in den. Riktigt, riktigt snyggt mål. Welcome to chip life, my friend. Wow. Philip Lahm. Nu sticker vi. Jajamän. Och det är Robben. Som inte kommer att sweata den. Utan han gör mål istället. Jag var väldigt osäker på om jag skulle passa Royce. Eller göra mål själv med Robben. För att få de här extra 10 000 coinsen. Men han bestämmer sig för att ragequitta. Och det innebär ytterligare 30 000 coins. Eftersom att en ragequit betyder då att man får 30 000 coins. Eller en ragequit ger 30 000 coins. Yes, jag har då hittat vår andra motståndare i den här episoden och han har, ett uppgraderat lag faktiskt. Det ser så ut i alla fall. Han har uppgraderade Valencia i alla fall på topp och 120 76 rated lag. Kom igen, Ulle. Bra boll till Royce. Som gör det där galant. Och Robben viker in och testar skott som leder till Bajster som nickar den. Och vad händer sen? Vad händer? Nickar den stolpen och returen går in. Wow, vad konstigt mål det där var. Men det är 30 000 coins i alla fall. Och det är det som räknas. Bajster. Kan svinga in den till Robben som kanske får ett huvud på den. Vilket han får, men det är ett jävligt dåligt avslut. Men den leder till Robben igen som kanske får frispark i ett jättefarligt läge.
Robben. Aj, fy fan vad dåliga. Alltså jag vet inte vad det är, men han på något sätt gör jävligt dåliga frisparkar. Skjutet. Ew, vad nära. Då var det Robben som testar skott. Ooh. Då var det Robben som kommer lägga in den alla dagar i veckan. Och så har vi ytterligare 40 000 coins. Så 40 000, 50, 60, 70 000. Då var det kanske dags igen. Jajamän, vi ska se om vi hinner. Ja, kommer han göra alla dagar i veckan. Och så gör vi bara sådär. Vi behöver inte göra, vi behöver inte ens skjuta. Utan Robben han är så kvick och så teknisk. Så jag behöver egentligen bara springa in i mål. Och ja, 70 000, 80, 90, 100, 110 000 coins har vi i ja, denna matchen än så länge i alla fall. Fan vad bra. Och ja, det var det kanske en rage quit också. Jajamän, det innebar ytterligare 30 000 coins. Så yes, nu är det alltså upp till er att välja vem vi ska köpa till nästa episod. Jag kommer ha två val, två kommentarer där nere. Ni gillar helt enkelt den kommentaren ni skulle vilja se mig köpa till nästa episod. Mina två val består av, mitt första val är då Alexis Sanchez och har han som högerytter. Och Debuchy i då Arsenal som då är högerback. Och om man tänker väldigt taktiskt där så är det väldigt, väldigt bra, eftersom att om vi hade köpt Alexis Sanchez så hade vi haft vårt anfall färdigt. Och då hade vi egentligen försökt kunna göra så många mål som möjligt till att uppgradera detta laget till så bra som möjligt. Mitt andra val är då målvakten Courtois som då spelar i Chelsea. Och mittbacken Vincent Kompany som då spelar i Manchester City. Det kan givetvis vara bra att ha en bättre målvakt och en bättre mittback. Men Vincent Kompany kommer inte vara på full kemi i början. Men i alla fall, det är mina två val. Ni gillar den kommentaren ni helst skulle vilja se mig köpa till nästa episod. Så jag hade försökt att glömma att säga. Ni får det bra, glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi i nästa video. Ha det bra, hejdå.